Hej, jag heter Josefin Kalsén. Och jag heter Rickard von Essen. Och vi kommer från Alfa Grupp Varumärke, Stockholm, Sveriges informationsförening. Ja, vi ska hälsa på Pia Karlsson Törnqvist och hon är kommunikationsdirektör här på Folksam. Folksam är mitt uppe i det största varumärkesarbetet på över 100 år. Om det här ska Pia berätta mer om när vi träffas den 28 mars. Jag undrar om Pia egentligen är en kulturarbetare eller en kommunikatör. Våning 3. Hej Pia. Vi undrar om du är en kulturarbetare eller en kommunikatör. Du talar om kulturförändringar inom Folksam och inte så mycket om varumärke. Vem är du egentligen? Ja, vem är jag? Jag tycker att varumärken är jättespännande, men jag kan också se att de starka varumärken som finns, där har man ju väldigt stark internkultur och är väldigt tydlig med medarbetarna. Vad är det man ska leverera för att associationerna som man vill koppla till företagets varumärke ska bli bra? Ja, då måste man jobba väldigt hårt med kulturen. Så ja, jag är kommunikatör, jag är bra på att entusiasmera, men jag tror att nyckeln till att få ett starkt varumärke, det är intern kultur. När vi träffas den 28 mars så kommer du bland annat prata om vad som har varit den största utmaningen med förändringsarbetet. Skulle du kunna säga någonting om det redan nu? Det finns ju många utmaningar när man gör en ny varumärkesstrategi och de berättar jag ju gärna mer om när vi ses den 28 mars. Men den viktigaste för oss, det var vilket stöd vi skulle ge till affären med det här stora arbetet. Och sen har jag gärna ett medskick. Ni som kommer får gärna berätta för mig hur ni har jobbat med den interna kulturen för att stärka ert varumärke. Tack på förhand!